alltså Cultural Adaptations i ett EU-projekt mellan fyra länder. Så det är Skottland, Irland, Belgien och Sverige som var och en har en process, ett utforskande hur konstnärlig kompetens kan hjälpa till att hitta nya lösningar för klimatförändringarna. Alltså hur vi hanterar klimatförändringarna, vi kallar det adaptations. Så i Sverige då så har vi Ulrika Jansson tillsammans med Poseidon och kretslopp på vatten som ska hitta nya dagvattenlösningar kring en gård här på Hisingen. Och vi är uppe på tredje våningen nu. Ja, nu har de delats in i tre grupper och jobbar med varsin aspekt av gestaltningen här på gården. Och den ena delen handlar om hur man kan förstärka vädret, vind och regn med olika sinnesupplevelser. Jag tänker det du sa är att om man gör någonting som låter, alltså om det hade hängt sån här vindspel kan folk bli galna efter en stund och slita ner det. Ja. Men det finns ju alternativ. Det beror på hur vinden blåser genom någonting så kan det vara liksom genom en konstruktion så att det blir stoppat på olika sätt så det blir ett mjukt ljud. Ja, precis. Ja. Man börjar någonstans långt ut i en abstrakt nivå men fångar upp viktiga små signaler kanske och känslor som när man närmar sig de konkreta lösningarna sen får väldigt stor betydelse. Jag ser framför mig att det kommer bli en fantastisk gård där det kommer att vara en plats man vill vara oavsett om det regnar eller om det snöar eller om det blåser.